Härligt, vad kul att se er allihopa. Jag heter Andreas Elander och är gruppchef i lokalpolisområdet Medelpad. Och i mitt uppdrag så ingår bland annat att ansvara för verksamheten här i Ånge. Jag jobbar i alla tre kommunerna, Sundsvall, Timrå och Ånge. Ibland någonting jättestort. Det bästa jag har gjort är att rädda ett liv faktiskt. På en kille som inte var från vårt land Sverige, utan han kom från ett annat land och kunde inte våra språk. Jag hittade honom utanför polisstationen. Jag står här med Andreas Selander, polischef i Ånge. Idag har man inlett ett unikt samarbete med Bobergymnasiet från polisens sida. Kan du berätta om det här samarbetet? Samarbetet med skolan går ut på att vi försöker inspirera ungdomarna och ta hand om ungefär 2-3 år under deras gymnasietid här. Under den tiden så ska de få en större inblick i polisyrket, vad det handlar om för någonting. Och också få hjälp och coaching med de fysiska kraven och de teoretiska kraven då, som ställs på en person som vill söka till polisutbildningen. Så att de här ungdomarna kommer få jobba ganska nära oss faktiskt, och vi kommer hjälpa dem. Och skolan kommer hjälpa till med både det ena och det andra dem också. Men alltså, vi kommer följas åt under 3 års tid ungefär. Vad hoppas ni i slutändan att det ska leda till? Alltså, min vision är att få åka och titta på en polisexamen där de här unga eleverna går ut på trappan. Mm. Och att vi har helt färdiga poliser här i Ånge om ungefär 6 år. Det vore en fantastisk dröm. Hur många nya poliser behövs det i Sverige närmsta åren? Alltså, polismyndigheten ska rekrytera, med tanken då, 10 000 fler poliser till 2024. Men under den tiden så går ju människor i pension också och slutar av andra anledningar. Så att man pratar ju om ungefär 20 000 nya. Det här är unikt för Ånge nu. Är det här någonting som du tror kommer ge ringar på vattnet i övriga Sverige? Att man gör som ni från polis, besöker gymnasieskolan redan? Ja, men alltså, jag hoppas det. Och det är ju inte bara polisen också. Vi behöver ju säkert rekrytera till räddningstjänsten och ambulans och sådana saker också. Men nu tog vi taktpinnen i alla fall och ger det här ett försök. Och vi hoppas på det bästa. Så faller det här väl ut så absolut. Så tycker jag absolut man kan se sig om i övriga Sverige och köra vårat koncept. Ånge-konceptet. Ett statement. Ånge-konceptet. Nej, men som det är med många andra yrken nu för tiden så är det ju väldigt, väldigt rörligt att folk och medarbetare rör på sig och vill testa nya saker av olika anledningar. Mm. Och det här gäller även Ånge, det är inget undantag. Så att visionen är att en hållbar poliskår i Ånge där medarbetarna bor och lever på orten och jobbar som polisen faktiskt. Då har vi en stabilitet där, tror jag absolut. Det här är första gången vi kör det här. Det är Andreas som har hört av sig till rektor Högberg och sagt: "Hör du grabben, Erik Starkis, ska vi köra det här ihop? Vi behöver fler poliser. Ni har ju en massa härliga ungdomar som ligger i startgroparna för att liksom fundera på vad de ska göra här i livet. Vi kör det här tillsammans."